Lite action. Jag vill ha lite action. Han letar efter lite. Har du några horor du Ja, kanske kan? horor. Vad är det du letar efter? För jag vill att du ska vara horan. Jag försöker få dig att vara Men jag horan. rör inte den där bögskiten. Bäst för att ni rör ut helvete jävla bög. Ej, ej, Det är inte gay, mannen. det är inte game. Vad snackar du om att det inte är gay? Jag försöker bara få min kuk sugen. Jag suger ingen kuk.